Tillbaka i Brodins garage i Hirsjö och Emil har valt att spendera all sin tid på sportlovet till sin A-traktor. Och han har jobbat på rejält den senaste tiden. Ja, jag har spacklat mycket, mycket mer än vad jag gjorde förut. Och så sen har vi då lagt på både slipgrund och spruspackor på. Men han är inte riktigt färdig flack, för det är några små skavanker kvar som måste spacklas upp. Sen har jag också kapat till baljan. Har jag kapat ut och svetsat runt och tändspacklat. Eller min bror hjälpte mig att tändspackla. Jag har hört av din farsa att du ligger på något jävels för att våren står snart runt hörnet här. Jag fick en kick in där vi vintras ungefär. För då insåg jag att det är bara ungefär 5 månader kvar. Nu är det ju 3 månader kvar. Så att sen känner jag att jag måste ju lägga i lite grann. Så. Har du börjat tagit ditt traktorkort nu? Nej, inte än. Det får jag ta alltså, när jag är 14 år och 8 månader. Jag har inte koll riktigt hur gammal jag är då. Det blir om en månad någonting, jag vet inte riktigt. Jag fyller i juni, så någon månad. Här bak har jag bara, jag har svetsat runt. Punktsvetsat, punkt för punkt, hela vägen runt flaket. Sen har min bror hjälpt mig att tändspackla, så han har tändspacklat också runt. Så det ska som hålla. Sen har jag då bara lagt på glasfiberspackel och så sen finspackel för att väga upp så mycket jag bara kan. Tyvärr är det lite dumt för de som byggde den här från början har gjort lite tankevurper. Så att på en del ställen på den andra sidan ser man tydligare, för då är det högre och här är lägre. För att när de svetsade ihop den så här i skuffen så var det någon skarv här som gick jättefel. Så att då har jag fått som fixa till det där, men ja, det ser någorlunda ut, men det är bara nepa så att. Men det känns det ändå för liksom köra förarproverna på moppe och sen ska du sätta dig bakom en bil och köra? Ja, faktiskt känns ganska lugnt egentligen, för jag kör ju automat så jag behöver inte rappa med koppling eller någonting. Sen är det inte så jävla svårt att köra bil egentligen, det är ganska enkelt om man kan. Så du har kört bil förut? Det ska jag inte säga, men jag kan ju säga att det inte är svårt. Det är inte med automatlåda eller det är det enklaste? Ja, det är jätteenkelt, bara gas och bromsa. Har det varit några svårigheter då under själva byggnationen här? Alltså jo, bara för att försöka få flak så att det är någorlunda rakt så inte luta in något hörn. Men förhoppningsvis har jag fått det ganska rakt. Sen har det varit allmänt svårt förut på andra sidan. Där nere skärmkanten så har jag rostlagat. Så var det också lite bökigt att få till. Jag hade spacklat som satan. Men är den helt rostfri nu då? Till och från. Som jag har hittat så är den rostfri. Men jag har sett något litet rosthål men tänker att det är skitigt för det är bara nepa. Den verkar ha haft en hel del färger sedan tidigare också. Har du bestämt vad du ska lacka den i för färg då? Ja, faktiskt. Eller ja. Det här är också lite till och från som allt annat. Som jag kommer fram till nu det är att den ska vara vinröd. Och sen har ju pappa han är så jävla inställd på att det här ska bli en jävla konstverk. För att han har ju sett på YouTube man kan ju ta spetsgardin och liksom lägga som fält. Så lackar man på det då får du ju spetsgardin. Där, och det är snyggt. Men sen vill han ju också, för jag har ju lärt mig nu, för jag är inte kalskriver inne. Så jag har lärt mig att skriva ut dekaler. Så han vill också att nu ska jag göra någon jävla scallops och skit men. Vi vet inte, vi håller på att enas som någonting nu, men tanken är i alla fall vinrött och någon annan slags vinröd nyans. Hur stort inflytande har han egentligen i den här traktorn? Ja, ganska mycket. Alltså så här, till hjälp, alltså, han har fortfarande inte varit mycket till hjälp alltså så här, att slipa och sånt. Men vissa ska vara ärlig så har han hjälpt med några grejer, med några skärmar och sånt har han hjälpt med att slipa och sådana saker. Men ja, han har bestämt att lackningen ska han hjälpa mig med så att den kan jag andas ut på så inte blir någon. Rinningar och satans på den. Känner du att han kanske hjälper dig lite mindre om man inte får vara med och bestämma mer? Nej, det tror jag nog inte. Han är faktiskt ganska mycket ute nu på sistone. Han har faktiskt varit ute mycket här i garage och bara kollat till. Så att nej, det tror jag nog inte. Men hur ser planen ut då inredningsmässigt här? Jag vet att du har ju inte inredningen all här på plats, men du har ju, vet ju exakt hur det ska se ut va? Ja, på ett ungefär därmed för att instrumentbrädan, den ska vi som sätta in i frejkad och allt det där. Men dörrsidan vet inte heller om vi ska göra någon slags knappstoppning på den eller om vi bara ska klä om dem. Vi vet inte riktigt hur vi ska göra för att grejen är att vi vet inte hur den kommer sitta för att vi har ju både vev på den här till rutan och vi vet inte hur man ska fixa den. Men ja, finns väl någon lösning att fixa det där. Farin har väl en hel del lösningar i huvudet va? Jo, och min bror med. Så att det ska nog lösas. Går jag i parken med min stora mage. Ja, nu ska vi gå ut och hämta den här flejkade prillen som man har här. Ja, det, alltså det vi har gjort är ju, ja, som förrän vi har lackat nu, klarlack. Pappa gjorde en tabbe i början. Fan inte så bra på tyska, så han hade ju då lagt, var det klarlackshärdare? 2 varv. Istället för klarlack. Så att
Det har varit just det där som sandpapper, men nu är det inte det längre. Så att, ja, nu är det nog glansig och inte som ett sandpapper. Han läste alla tyska skolan? Nej, det tror jag inte han gjorde. Jag tror han inte han läste någonting alls. Jag tror han gick något annat. Eller skit i det. Ingen aning, jag tror inte han kan ett språk alls. Kanske engelska. Det mesta här är bara mesta grejer. Det här är mesta grejer, det där är mesta grejer, det där. Alltså allt nästan. Soffan där då? Ja, det är, alltså, det är baksätet till mesta kompakt. Men det känns som att du kommer inte ha några problem att hitta delar till bilen. Nej, nej, det kommer nog inte. Det är mycket grejer här till att pappa ska fixa en blå mesta. Men du vet inte hur långt bort det är, om det är typ 15 år eller om det är ett år. Men mycket av de här grejerna är till den, blåsätaren alltså. Det verkar finnas hur mycket mersadelar som helst här. Jo, sen har vi ju ännu mer på ett annat ställe, har vi ännu mer. Så att... Ja, det var precis det jag tänkte fråga. Jag antar att det här är inte enda stället. Nej, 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 nej. Det här är bara en av, jag vet inte, fem kanske. Nej, men tre tror jag, som jag vet på rakan. Här har vi stereos. Ja, faktiskt. Jag har väl lite stereos som man kan välja mellan. Tyvärr tror jag mycket är bara gammalt skit. Kanske går någonting att ha. Det här har vi ratten. Vad kommer hända med den då? Tanken är ju den att den ska också lackas. Kanske flake eller någonting. För att själva navet, eller man ska säga som sitter här, det kan man lacka. Och då är min pappa också vill ha ett konstverk. Så då kan man ju lacka någonting. Får ni med sig stjärnan här i mitten? Jag tänkte man gör typ L-frames eller bara någonting som går ut från stjärnan eller bara motivlack eller någonting. Det är det som händer. Färger vet vi inte. Pappa vill att den ska bli vit bara för att det är som lyxigare varianten av bakelitratten. Men jag vet inte. Men det kan bli snyggt att bryta vit mot rött. Det kan det faktiskt. Frågan är då vilken färg epan ska bli så att det inte blir några spia så blir så här random färger. Min pappa hans sa ju det att han har ju fått någon ny mersa bara så där bara för att ja. De stolarna som satte dem kunde man ju ta till epan. Och han sa ju också att det var en kombi. Så att baksätet var ju, vet du, det är som en liten soffa. Och han sa att det är ett fällbart ryggstöd. Så att om det passar i epan då ska vi i alla fall ha det. Men vi vet ju inte heller hur det blir med växelspaken för den sitter ju ganska långt bak. Ja, just det. Men då kanske man får modifiera lite så det passar ändå. Ja, det kan man ju. Man kan ju inte själva ta bort den konsolen när det står ja, back och allt det där. Och bara ta göra som en stång. Man får bara känna efter med. Sen vart backen och framåt där. Precis, längre in i sätet bara. Ja, exakt. Motorn, den snackade vi aldrig om sist. Vad är det du har här under? Den kallas för stenkrossad diesel. Men det är en 220 diesel, alltså själva bilen. Så att jag vet inte riktigt vad det heter egentligen. Jag tror de heter OM615, ska inte säga säkert. Men jag för mig de kallas så i alla fall. Men det enda jag vet egentligen från honom det är att vet du, han ligger ungefär på 60 hästar. Så det är inte någon stor motor. Hur kommer du göra med varvningen då? Det blir ju lite bökigt för som jag fattade sen här, när det är 69 som jag tror att det är. Då finns det ju som ingen, för tanken vi ska elspärr på honom, så här hårägg. Men grejen som vi fattade så går det som inte att sätta. Det är jag så jävla dålig på här. Pappa vet bättre. För jag för mig att det inte går att sätta någon tändspår eller något som bryt för att ta det. Så han tänkte att man sätter till diesel. Att han stryper diesel vid 30. Så att han stryper ner så han får sämre. Men vi vet inte heller hur det kommer gå. Men där också känner ju pappa allt folk. Så vi kanske skulle få hjälp med det också så att det skulle funka. Fälgarna, jag antar att du inte ska köra med de här som ser ut som den på Jönssonligan. Nej, det ska jag inte. Jag förmodligen ska ha ett trum med pentafälgar. Jag ska inte säga säkert, men Mersa har ju någon sån där fälgar för mig, de kallas penta. Men det finns mycket pentafälgar, men som jag fått höra av pappa så är det någon pentafälgar. Och det är ju stjärnor va? Ja, det är stjärnor. Det är det. Eller har vi tänkt, för vi har ju BBS-fälgar ute i skogen också. Så kanske de, men jag vet inte riktigt det, de kommer passa på epan. Men något av de två i alla fall. Ute i skogen? Ja, vi har ju mycket bil som står ute i skogen. Så att på en av de bilarna har en BBS-fälgen. Och du kör med taklucka? Ja, jo, för att som sagt, vi har ju mycket bilar. Då Viktor, min bror, han hade ju en skrotbil, en Mersa kompakt som skulle bara ta skrota som hade skyport eller taklucka eller vad man säger.
Och då tänkte jag, men varför inte ta det tepan då istället för att bara slänga bort den? Så då har jag kapat ut till skyporten. Så då är det bara att sätta dit den sen. Det var ju en jättesmart lösning. Ja, faktiskt. För då blir som inte tak lika platt. Alltså så här, då får ju det en utstickande grej också. Plus att du kan lyfta ut all Wunderbaum-lukt. Exakt, det är ju bara öppna liksom. Här bak ska det hända grejer. Ja, från här ungefär. Där, och så blir det hela vägen dit bort. Ska sitta en, egentligen en balk. Men de förra ägarna som vi fattade har kapat bort den för den har börjat rosta. Så att den är helt borta. Men som tur är så har ju min bror en lång så här man kan bocka plåt, så heter. Så att då ska vi se om man kan bocka en bit som passar. Som tur är ska också kofångar sitta där bak så att blir det lite, någon liten tabbe så syns det inte. Så att, ja, det var ju bara en nepa eller var det? Exakt, det är ju bara nepa så att han kan få se lite ful. Tuffa till han lite. Men hur lång tid skulle du tippa på att det tar innan den är helt färdig och rulla ut här? Och du har kort och allting? Ja, alltså, förhoppningsvis, vi ska i alla fall få en besiktningsklar tills jag fyller år, det är ju målet. Men sen vet jag inte riktigt, men det är så fort som möjligt. När jag får kortet då kommer jag nog ännu lägga, alltså om jag inte är färdig kommer jag nog lägga mig ännu mer tid på den. Så att, ja, inom 3 månader kanske. Ja, vi får väl se när han öppnar upp den där porten och kan köra ut här, om det blir nu till sommaren eller inte. Något som inte fick köra in i alla fall, det var Hirschebeina i Japan. Och den står tragiskt nog ute i snön, men den ska väl in framöver hoppas jag.